Så går jag över där och så frågar jag, är det någon som har ringt, och i så fall, vem är det? Hallå, ja. Hallå, Stefan, vem är du? Vad sa du? Stefan heter jag. Hej Stefan. Var kommer du ifrån då? Jag kommer från Nacka, utanför Stockholm. Okej, okay. Jag tänker bara på Lennart Skoglund när man säger Nacka. Just det. En utav de allra största, ligger begravd på Söder. Är du fotbollsintresserad? Absolut, men jag är jättedjurgårdare. Och ändå är du intresserad av fotboll? Absolut. Jag vet, jag gillar dem också.